vad svårt det är att sikta med den här skiten. Och sen rör sig helikoptern också. Bara det alltså, så måste man skjuta lite framför för att det blir... Sväng lite till vänster. Han stannar va? Nej, samma sak igen. Håll. Jag försöker vara så stilla som möjligt. Kan du få? Jag köpte typ heads. Träffar du? Jag vet inte. Han kommer upp bakom oss nu, eller? Så de försöker ta oss. Jag ligger med så här håller runt omkring oss. Jag kan inte ens kolla på honom. Jag kan se det. Ja, nu kan jag se det också. Om du bara tar autohover och åker uppåt så kommer vi på samma altitud. Så tror han kommer börja skjuta på oss också, det är det som är. De har väl jätteliten jävla lucka. Det tror jag inte. Sådär. De håller på att stiga som fan. Ja, skit i det. Nej, nu ska vi ha det. Kom inte här så. Jag har ingen aning hur långt det är distansen dit bara.